den heliga andens namn. Välkommen till att fira gudstjänst här i Johannes på Palmsöndagen. Idag är vi inte många i kyrkan, men ni är med oss där hemma och deltar med oss i den här gudstjänsten. Vi ska ropa ut vårt Kristus rop tillsammans. Herre, förbarma dig över oss. Kristus, förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig över oss. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad. Och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Öppna era hjärtan för Gud och lyssna till dagens heliga evangelium. Matteus skriver: När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: Gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led dem hit. Om någon säger något så ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: Se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastljus föl. Lärjungarna gick bort och gjorde som Jesus hade sagt till dem. De hämtade åsnan och fölet och lade sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son! Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem blev det stor uppståndelse i hela staden, och man frågade: Vem är han? Och folket svarade: Det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Idag befinner vi oss i skärningspunkten mellan en i år osedvanlig tuff fastetid och den första dagen i stilla veckan, den heligaste veckan på året.
Fast den har varit obegriplig för många av oss när farsoten dragit och fortfarande drar fram över världen med rädsla, ofantligt lidande och massdöd. Men vi har också på ett mycket praktiskt och ibland smärtsamt sätt fått lära oss hur vårt eget välmående hänger ihop med andras hälsa och välmående. Mitt i den här gemensamma kampen mot en osynlig men högst påtaglig fiende ger den här söndagen möjlighet till att rannsaka oss själva och reflektera över vad som egentligen är viktigt för oss och vilka som egentligen är viktiga för oss. För att uthärda denna farsot i tro och motstå panik så måste vi naturligtvis följa experternas anvisningar och råd. Stötta de utsatta, men också att ta oss tid för bön. Gud vill att vi talar om vad vi känner och tänker. Gud lyssnar till våra böner för den här världen. När vi ber så får vi en kontakt med Gud som ger näring till hoppet och gör oss uthålliga i tron. Så blunda för en stund och föreställ dig att du går tillsammans med alla de som följer Jesus när han nu rider in genom portarna till Jerusalem. Vi är många som går där. Lägg din hand på åsnans varma och lite sträva päls. Känn Jesus vävda linneklädnad mot din kind. Luta dig fram och tala med honom om vad ditt hjärta bär på just nu. Vi ber vår förbön tillsammans. Gud, låt oss kunna gå in i det lidande som väntar oss var och en. Du känner vår framtid, du ensam. Vi anar att vi var och en får möta vår del av lidande, besvikelse, motgång och nederlag. Vi ber dig Gud, var med oss på vårt nedersta trappsteg. Glöm oss inte. Göm oss i din omsorg varje dag och varje natt. Ta oss alla i din tjänst på det sätt som du tycker är bäst. Ge oss kraft att vara slitstarka, uthålliga och tålmodiga. Gud, hjälp oss i vår mission för andra och visa oss på nya sätt att mötas. Vi ber för Sankt Johannes församling att vi snart får mötas igen och att vi fram till dess kan hjälpa och stötta varandra på det sätt som går. Vi ber särskilt för de som har blivit svårt sjuka i det virus som sprider sig. För alla som har mist någon som står dem nära. Vi ber för alla som sitter i karantän och för alla som bär på oro och ängslan. Särskilt ber vi för alla de som arbetar inom vård och omsorg. Gud, mer än någonsin behöver de ditt stöd nu. Låt oss alla hoppas på att vi inom en snar framtid, genom vår befriare, som är vår fred, får gå in genom rättfärdighetens portar för att återsamlas till bön och gemenskap. Amen. I vår församling har följande barn döpts. Lilly Andersson Särkele.
Gud, bevara henne och välsigna henne nu och alltid. Följande medlemmar av vår församling har avlidit. Bernt Jonsson, i en ålder av 89 år, 7 månader och 17 dagar. Kim Åström, i en ålder av 33 år och 25 dagar. Rie Moss, i en ålder av 98 år, 5 månader och 25 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Må Guds ljus vara vårt ljus. Må Guds kärlek vara vår kärlek. Må Guds väg vara vår.